Jag heter Helena Andersson och jag är officer i Försvarsmakten. Jag jobbar på ett fartyg i svenska marinen som mestadels håller på med ubåtsjakt, minröjning och sjöövervakning. Att vara kvinna i Försvarsmakten är egentligen ingenting som jag har reflekterat över, utan jag har alltid sett mig själv som en individ i en grupp ombord. Och jag har jobbat som ensam kvinna ombord. Men det var ingenting som jag reflekterade över då, förrän det var en kollega som faktiskt påpekade det. Min största utmaning i jobbet är att jag blir så himla sjösjuk. Men det är bara att ta på sig ett sjösjukeplåster och sen är det bara att köra. Det bästa med mitt jobb är att vi är en sån himla tajt grupp. Och att det är så väldigt varierande uppgifter. Och att det känns som att det vi gör, det gör skillnad. Den största fördomen jag möter i mitt jobb tror jag är att folk tror att man ska vara så himla stark. Men det stämmer inte. Utan Försvarsmakten speglar vårt samhälle. Och det finns jättemånga olika tjänster man kan söka. Och alla olika styrkekrav. Till dig som tittar på det här och funderar på att bli officer. Så det kanske låter som en självklarhet. Men det är bara att utmana sig själv och söka.